Sidan är på heter det? Tåströms skiva där. Vad sa du? Den lilla EP-skivan. Den lilla EP-skivan som vi hade med Tåström också. Det var när Kubor Skuggar spelade. Ja. Den som den lånade ut alla chilenerna i klassen. Jag tyckte det var så häftigt. Pappa sa det, kan inte du låna igen? Va? Vepannan idag, så är det så fyrt på värmen där inne. Det går inte med bergvärmen lite. Där slår det inte på. Det är varmt ute. Thank you.
Jag måste lyssna på den en gång först så hör hon går. Sofias mail, sms. Hej farfar, här kommer lite bilder från mina dagar på jobbet. Som ni ville se. Hoppas ni har det bra och mår bra. Saknar jättemycket. Där, hej då. Hennes bilder. Fast det är så, det är nästan ingen melodi här. Det är lite ficka. Ja, så fin hon är. Hon hälsar mamma att hon har läst 32 sidor i någon bok har jag fått av dig. 32, okej. Okay. Jag står nog lite där bakom dig. Ja, hon är så fin. Ja. Hon är duktig. Det är inte hon, det är en kompis. Ja. Oj. Smågodis. Ja, gott. Oj, mera smågodis. Oj. Oj. Så fin det är. Vad synd att hon inte var med här idag. Det är ingen melodi den här, Ragnar, hör du?